Det är därför vi firar med en parad idag, Kvist. Tack för den långa sammanfattningen, men jag var med. Minns du det? Där är jag. Ja, jag vet, men jag såg chansen att få visa min klippbok. Så jag tog den. Låt den första årliga trollbefrielseparaden börja! Det här är dagen då vi ska dansa. Kom igen, kom igen nu. En dag då alla troll är med. Kom igen, kom igen nu. Ja, ton, när vi sjunger en sång tillsammans. Var med för idag så ska det ske. I en varje tango där vi blir som färdigt. Kom och upptäcka en värld där allting är nytt. Den frihet vi har, tillsammans vi nu. Du klarade det! Han kommer inte att besvära dig längre. Du kan vara lugn.